varmt välkommen till det här avsnittet av Samhällsbyggarpodden. Tack så mycket. Skulle du vilja presentera dig själv? Anders Wikman, jag är ordförande i en internationell tackesmedja, Romklubben. Men jag tror att det faktum att du intervjuar mig beror kanske mer på att jag har varit ordförande i Miljömålsberedningen de sista 2 åren och vi har tagit fram en klimatstrategi för Sverige fram till mitten på seklet. Och där är ju samhällsbyggnadsfrågor en väldigt viktig dimension. Ja, det kan jag verkligen förstå. Det är miljö och hållbarhet med väldigt stor fokus här. För vi sitter ju här på samhällsbyggnadsdagarna och du har ju blivit ombedd att tala här under dagarna. Och det gjorde du igår. Ja. Och vill du berätta lite vad du pratade om? Ja, jag försökte sätta in samhällsbyggandet i ett långsiktigt perspektiv då, i relation till både utmaningen vi har att byta energisystem men också att använda material mer intelligent och ansvarsfullt. Det är en försummad fråga skulle jag säga. Materialflödena är ju, det är ju själva metabolismen i ekonomin och de är ju enormt stora och ökande över hela världen. Och varje gång du ska plocka jungfruliga råvaror så går det åt väldigt mycket energi. Och du utövar naturligtvis påverkan på ekosystem och naturen. Så att mitt budskap var väl igår att den här sektorn måste skärpa sig när det gäller hur man använder material. Och det är den sektor i samhället som använder den största delen av materialen, 40% ungefär. Och i Sverige ska vi bygga bortemot 1 miljon bostäder de närmaste 15-20 åren. Och då är det väldigt viktigt att det sker på rätt sätt. Och det är då inte bara materialen utan också hur vi bygger städerna. Vi har ju haft, jag menar, jag växte upp när bilen stod i centrum. Det var liksom normen. När man byggde nya tätorter, när man byggde ut stadsdelar i Stockholm till exempel, så var det bilen som stod i centrum. Och om du tittar på infrastrukturen idag så är säkert 40-50% i en stor tätort. Det är gator och vägar och rondeller och ja, infrastruktur för att underlätta för bilen att komma fram. Ja. Och så kan vi ju inte ha det. I ett läge när vi ska dra ner på växthusgaserna. Utan då ska vi göra tätare, mer lättillgängliga tätorter. Och där får då cykel, gång och kollektivtrafik vara utgångspunkten. Och sen tror jag vi kommer överhuvudtaget att se på bilen på ett annat sätt. Hur då tänker du? Ja, alltså vi har ju skapat ett system som är väldigt ineffektivt. Om du investerar 300-400 000 i en bil så står den stilla 95% av tiden. Ja, precis. Investerar det. Ja. Ja, men det gör man ju. Ja, nästan varenda hushåll har ju gjort det. En eller två bilar. Så det är ju en väldigt stor del av vår samlade förmögenhet som ligger i de här fordonen. Men de används ju bara 5% av tiden. Och bor du i en tätort, 1% av tiden letar du parkeringsplats, 1% sitter du i köer. Så det är ungefär 3% som du faktiskt kör av tiden. Så att säga. Ja. Sen är det 1,5 ton som transporterar 75 kilo människa. Det är inte särskilt effektivt heller. Nej. Och förbränningsmotorn använder olja eller bensin eller diesel ineffektivt. Mm. Det är ju en av fördelarna med eldrift, att elmotorn är så mycket mer effektiv så det går åt mycket mindre energi. Mm. Så summa summarum, det där systemet är inte särskilt bra. Nej. Och vi borde ju som ett litet men dock välfärdsland som ligger i framkanten av utvecklingen, vi borde ju försöka hjälpa världen och ta fram ett annat system. Mm. För jag som har jobbat mycket med bistånd i mitt liv, jag ser ju att i stort sett över hela världen kopierar man det här systemet som vi har. Mm. Och det gör ju att om du är Manila eller Peking eller Delhi eller var du än är så är det bara ändlösa köer och föroreningar och buller. Mm. Inte särskilt bra. Nej. Hur långt har vi kommit på att liksom hitta ett nytt system? Vi har inte kommit så långt, men vi har ju framförallt börjat tala om det. Mm. Och i Miljömålsberedningen som la sitt betänkande i juni så med väldigt brett politiskt stöd ska jag säga. Alla partier utom Sverigedemokraterna var väldigt mycket bakom det här. Där säger vi väldigt tydligt att stadsbyggnad och stadsplanering måste ske på ett annat sätt. Bilen ska ut i periferin i det systemet. Sen är det annorlunda på landsbygden. Där kommer vi att vara väldigt beroende av dagens så att säga, bilar under överskådlig tid. Det kommer att ta lång tid att bygga det systemet på ett annat sätt. Kanske gör vi det aldrig, men 80% av alla resor sker i tätortsmiljö. Så det är där vi ska inrikta fokus. Mm.
Jag tror inte det finns en stark liksom, kulturell förknippelse med bilen. Absolut. Så det här är ingen lätt förändring. Va? Och den får gå stegvis. Mm. Och vi får ju börja med att försöka göra bilarna så rena och så lite klimatpåverkande som möjligt. Mm. Och där har vi då föreslagit att man ska använda smarta biobränslen från skogsråvaror, framförallt restprodukter från skogen, ligninet. Och steg för steg fasa ut fossil bensin och diesel och stoppa in de här drop-in-bränslena som då är syntetiska. Och då minskar du klimatpåverkan. Och så samtidigt bygga ut eldriften. Och det här kommer att ta ett par decennier innan vi är framme. Sen är ett frågetecken är ju vad det här med självstyrande fordon kommer att innebära. Ja, för det har ju varit ganska mycket på tapeten senaste tid. Alltså när jag läste om det för första gången för 10 år sedan så tyckte jag det här är ju rena science fiction. Ja. Det här kommer ju alltid att gå. Men nu är det på väg. Ja. Och det är ju mycket som är spännande med det. Men det måste ju styras upp. Och det måste bli någon form av ramverk så att det inte blir hela havet stormar. Du kan tänka dig själv ett läge när vi har en massa självstyrande bilar och så har vi en massa konventionella fordon. Och de här ska samsas på något sätt. Det kommer inte bli så enkelt. Nej. Men jag tror att framförallt i tätorterna kan det här betyda väldigt mycket. Mm. Och du kanske i framtiden äger du inte en bil, du har en app och du kan kalla på ett fordon, och då ofta ett litet fordon om det bara du själv som ska transporteras, som kan ta dig från A till Ö och sen slipper du det besväret. Mm. Men exakt hur det där kommer att se ut, det vet vi inte. Nej, det är det som är skärmen med framtiden, att man inte vet. Ja, just det. Vi kan aldrig planera. Vi kan inte planera framtiden. Nej. Men det gäller ju att ha öppenhet för olika möjligheter och skapa ramar som är så flexibla så att olika alternativa framtider är möjliga. Mm. Mm. Nu har vi pratat lite om framtiden. Jag skulle vilja ta ett steg tillbaka och fråga lite vem du är som person, var du kommer ifrån, vad du har studerat förut och vad du gör lite mer konkret i din historia. Det är en mixed bag kan jag säga. Har du någon... Nej, men jag har haft ett lite märkligt liv kan man säga. Jag studerade ekonomi i Stockholm på 60-talet. Mm. Och sen blev jag indragen i studentpolitik. Jag blev riksdagsman när jag var 26 år för Moderaterna på den tiden. Mm. Och jag blev faktiskt deras energiexpert redan på 70-talet. Så jag höll på mycket med hela den här diskussionen om kärnkraft eller inte kärnkraft på 70-talet. Mm. Mm. Sen framåt slutet av 70-talet så kände jag att jag höll på att kvävas. Jag var väl inte riktigt överens med min partiledning i alla frågor och insåg att jag ska göra något annat. Och jag blev chef för Röda Korset. Jobbade med humanitära frågor i 10 år. Och det var väl någonting som på sätt och vis förändrade mig också som människa. För när man dygnet runt jobbar med människor i kris så får man ett annat perspektiv. Mm. Efter det jobbade jag i Naturskyddsföreningen ett antal år. Sen var jag chef för en nu inte längre existerande myndighet. Den har blivit en del av Sida. Den heter SAREC, styrelse för u-landsforskning. Vi jobbade med att bygga forskningsmiljöer i ett 20-tal u-länder. Sen jobbade jag i New York på FNs utvecklingsprogram. Mm. Sen blev jag politiker igen och satt i Europaparlamentet i 10 år och jobbade mycket med energi- och klimatfrågor. Och nu är jag väl egentligen pensionär. Ja. Men jag har varit utredare åt regeringen i ett antal omgångar. Ja. Ja. Och nu senast klimat. Så det har varit ganska mycket internationellt då? Ja, kan man säga. Det kan man säga. Och det är ju otroligt viktigt att ha den erfarenheten. Mm. För när jag började jobba internationellt så var ju inte världen alls lika globaliserad. Det var ju under kalla kriget. Det fanns ju inte den här typen av system med helt fria finansmarknader, världshandel som ökade varje år. Mm. Utan det var ett helt annat system. Men just det att jag har sett världen utifrån många olika länders perspektiv gör ju att jag är åtminstone väldigt förberedd på den här globala världen. Och ser fördelarna, men jag ser ju också bristerna. Vad menar du då? Att... Ja, alltså, de här fria finansmarknaderna tror jag är ett jätteproblem. Mm. Och de skapar stora monopolföretag på olika områden. Det är en mördande konkurrens. Kapitalet och finanserna söker hela tiden den lägsta kostnaden. Och då väljer man ju ofta länder eller regioner där miljö och sociala normer är lägre än hemma. Mm.
Så vi har ju fått lite grann en race to the bottom. Och samtidigt så har ju då teknikutvecklingen gjort att människor blir över. Och det här, jag tror att det här är en tidsinställd bomb. Jag tycker vi ser det i Brexit, vi ser det i fenomenet Donald Trump. Jag menar, för 10 år sedan hade han ju inte varit, det hade inte varit tänkbart med en sån kandidat. Men att han har så stort stöd beror ju på att det finns en vrede hos vanligt folk, va? Som är förlorare. Mm. Den här globaliseringen har ju skapat vinnare, men det är ganska få. Mm. Och det är eliterna. Och sen har den skapat vinnare i Kina. Den har skapat vinnare i Brasilien. Medelklassen har vuxit där. Så det finns både plus och minustecken. Men totalt sett så är vi ute på en farlig väg. Okay. Du vet, tillit i samhället har med... Tilliten beror ju väldigt mycket på hur samhället hänger ihop. Mm. Om det inte hänger ihop, utan du får ökande utanförskap. Mm. Vissa grupper som halkar långt efter i inkomster och sysselsättningsmöjligheter och så vidare. Medan de ser att den procenten längst där uppe tjänar mer och mer. Det är inte bra. Nej. Det funkar inte. Nej. Det funkar inte mellan länder, det funkar inte heller inom länder. Så att jag tror vi måste tänka om på många, många sätt. Alltså. Mm. Mm. Och det här är ett memento när det gäller klimatfrågan, för det blir svårare att lösa såna här långsiktiga frågor om vi inte har tillit i samhället. Mm. För då bryr sig folk inte om att ta ansvar, utan då slåss de för det kortsiktiga. Mm. Ja, det var precis det jag tänkte fråga. Så upplever du att det har blivit mer kortsiktiga lösningar? Men det kanske du svarade på just där. Ja, men alltså vi har ju ett väldigt kortsiktigt system. Mm. Politiken är kortsiktig, ekonomin är kortsiktig. Mm. Och det här med kvartalskapitalism, det är ju ett begrepp som har en bakgrund. Mm. Men där finns det ju då företagsledare som har insett det här. Jag brukar lyfta fram Paul Polman i Unilever. Han har avskaffat det här med kvartalsbokslut. Han har sagt att jag är inte intresserad av aktieägare som bara är ute efter snabba pengar. Jag är intresserad av dem som vill bygga ett långsiktigt stabilt företag. Mm. Och det gillar jag. Mm. Och jag tänkte också fråga dig, hur ska man då ta livet till att bli kanske lite mer långsiktig i samhället och politiken och liksom i företagsverksamheten? Skulle det kunna vara en grej? Att ja. Liksom avskaffa... Ja, liksom, men alltså, det är klart, börserna är vad de är. Va? Mm. Alltså jag tror att finansmarknaden borde vi titta mycket, mycket närmare på. Mm. För att trots att det nu produceras väldigt mycket pengar, så kallad quantitative easing, i Europa, i Amerika och så vidare, så investerar vi ju inte tillräckligt i framtiden. Utan väldigt mycket av de här pengarna går till tillgångsvärden, fastighetsköp och så vidare. Så du har ingen inflation i samhället, men du har en enorm prisstegring på fastigheter och mark. Det är ju väldigt egendomligt. Mm. Och vi håller på att bygga upp en bubbla där. Så att jag tror att... finansmarknaden borde man sätta under lupp. Och det jag då har sett från klimatsynpunkt är att de värderar ju inte klimatrisker, de allra flesta av dem. Det finns undantag. Fjärde AP-fonden, kyrkans kapitalplacering och så vidare. Storebrand, det finns undantag som går före. Den nya riksbankschefen i England, Mike Carney, väldigt tydliga om att klimatfrågan är en riskfaktor. Och den måste vi ta in. Men det gör man inte i de allra flesta sammanhang. Om du tittar på börsen idag, 12-13% av börsvärdet är de stora olje- och gasföretagen. Mm. Låt oss anta att förnybart går så bra så att om 10 år så är olja och gas inte alls lika begärligt längre och priserna fortsätter falla. Ja, då är det inte särskilt smart att ha sina pengar i de företagen. Nej, det kan man... Framförallt inte om man är försäkringsbolag eller pensionsbolag. Mm. Så att här är någonting som vi måste titta på. Mm. Och sen är det väldigt viktigt att kunna mobilisera pengar till de här omställningarna. Gröna investeringar, de ger inte lika hög avkastning. De kanske ger 4-5% om året, men de ger det stabilt under 30-40 år. Mm. Och det måste finansmarknaden vänja sig vid, att det är det de ska satsa på. Inte försöka uppnå 15% om året. Mm. Det är klart, om man är väldigt mycket riskkapitalist så... kanske man måste ha de nivåerna. Mm. Men det vanliga kapitalet, så att säga, de vanliga pengarna, merparten av det, ska inte styras av det. När du tänker i privatpersoners perspektiv då, alltså för när du säger vanliga pengar, vad tänker du på då? Alltså... Nej, men jag tänker på pensionspengar, jag tänker på försäkringspengar. Men alltså det finns ju
Det finns ju en tendens att hela finansmarknaden präglas av den här kortsiktigheten. Mm. Och så finns det undantag. Men jag skulle vilja att vi... Ja, det egentligen skulle vara väldigt spännande att leda en utredning om just det där. Det är väl någonting du kan ta tag i. Du nämnde tidigare Röda Korset och att det hade förändrat dig. Skulle du vilja utveckla det lite grann? Vad var det du fick göra på Röda Korset? Ja, jag var ju ansvarig då för Svenska Röda Korset. Och det här var ju under kalla kriget. Mm. Så då hade Röda Korset den egentligen ännu viktigare rollen idag. Därför att FN var ofta lamslaget av stormaktsveto och så vidare. Ja, det håller ju på att bli så igen. Men det var en annorlunda period. Och det var ju väldigt många svåra konflikter. Ofta krig blandat med torka, inte minst i Afrika. Du hade Mozambik, du hade Angola, du hade Etiopien, Eritrea. Väldigt, väldigt långt utdragna inbördeskrig. Mm. Och samtidigt torka. Och där var vi ju väldigt aktiva och jobbade med akutfrågor men också med att försöka ta ett långsiktigt grepp. Mm. Så det jag satt igång under mina år, det var ju väldigt mycket att jobba med markfrågor, markanvändning. Vi såg att torkan slog mycket hårdare i områden där skogen var borta. Mm. Och där man hade haft kraftig jorderosion. Mm. Så att vi började jobba väldigt mycket med vattenhushållning, trädplanteringar, terrasseringar och så vidare. Så att vi försökte prevent, alltså disaster prevention blev väldigt viktigt. Mm. Men det man lär sig när man jobbar med människor i kris och ser den här också bottenlösa fattigdomen, det är ju att det finns inga enkla lösningar där. Va? Och den här liksom, det som jag då reagerade mot väldigt mycket, det var ju på 80-talet när det här med den fria marknadens krafter var på alla släppar. Vi hade Margaret Thatcher, vi hade Reagan och det skulle vara så lite samhälle som möjligt. Regeringarnas roll skulle minska och så vidare. Jag tyckte jag såg att så enkelt är det inte. Det måste vara en bra balans mellan samhälle och marknad. Så det har jag väl burit med hela tiden och det tycker jag vi ser nu med klimatet. Jag menar, vore det så att marknaden själv var lösningen, då skulle det inte se ut som det gör. Utan det faktum att marknaden kan ju inte inkludera i priserna miljökostnader, klimatkostnader, den typen av risker. Det finns inte en chans, utan det måste politiken göra. Mm. Och så är det även med sociala frågor. Jag menar, när nu människor blir utslagna, tappar jobbet på grund av automatisering, som då å ena sidan kan vara bra, man sänker kostnaderna och man får smartare system och alltihopa. Så jag säger inte att det är negativt i och för sig, men det drabbar ju väldigt många människor. Det blir sociala kostnader, det blir utanförskap. Återigen, måste politiken ta hand om. Det tar inte marknaden hand om. Så det var väl det jag lärde mig. Ja. Men om man tänker som långsiktighet och liksom försöka få bort det här kortsiktiga vinstdrivet och så vidare. Så här, är det något du skulle kunna vilja säga till studenter som är på väg på arbetsmarknaden? Liksom hur de ska tänka för sådana här frågor framåt? Ja, jag tycker de ska vara väldigt, väldigt kritiska till den konventionella ekonomiska teorin. Mm. För den ger bara vissa svar. Och den utgår från att människan är 100% rationell och att hon bara är ute efter att tjäna pengar. Mm. Och så är det ju inte. Nej. Så att, och jag tror att vi behöver lyssna mer på beteendevetare. Och sen tror jag också att det är viktigt att söka sig till områden där man har en strävan från företagsledningen eller från organisationen att jobba med system. Systemlösningar. Mm. Nu måste jag tyvärr gå. Nu måste vi avsluta, så tack så mycket för att du ställde upp.